Integrationen havererar. Energitillgången viker. Sjukvården kollapsar. Och infrastrukturen slits i stycken. Och allt detta sker på grund av aktiva politiska beslut. Vad händer egentligen med Sveriges välfärdsstat? Vem bär ansvaret för landets tilltagande problem? Och vad händer med ett samhälle som ersätter det som fungerar med fantasier som låter bra? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om socialistisk sabotage. Mig har de ännu inte kunnat sabotera eftersom min videoproduktion finansieras helt och hållet av er där hemma. Jag vill därför passa på att uttrycka ett stort tack till alla de av er som frivilligt stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är nämligen bara tillsammans som vi kan fortsätta att påverka den svenska samhällsdebatten. Och idag talar jag om fiffel, felslut och om fantasier. Häng med! En stor del av västerlandets sociala historia har under de senaste 3 decennierna inneburit att man ersatt det som fungerade med det som låter bra. Med dessa ord kritiserade den amerikanske nationalekonomen Thomas Sowell den västerländska civilisationens fall. Från pragmatisk produktivitet till ideologidrivna fantasier. De svenska exemplen på detta är många och de kommer konsekvent från så kallade progressiva politiker. Sagor är inte farliga för barn. Ingen har väl till exempel glömt hur den svenska migrationspolitiken under åratal gjorde gällande att all invandring skulle berika Sverige och att landet därför hade i stort sett obegränsad mottagningskapacitet. Invandring berikar Sverige. Mitt Europa bygger inte murar! Så sent som i oktober år 2015 höll vänsterregeringen den kändistäta migrationspolitiska teambuilding-övningen Sverige tillsammans på Münchenbryggeriet i Stockholm. Stefan Löfven bjöd på måndagen in till den nationella samlingen Sverige tillsammans. Att hedersgäster som kungen och drottningen Benny Andersson från ABBA och ishockeystjärnan Peter Foppa Forsberg var med på samlingen visar på betydelsen av frågan för landet. Bara 45 dagar senare tvingades regeringen i panik att placera ut gränsvakter på Öresundsbron. Och de ansvariga politikerna hävdade att det hade varit fullständigt omöjligt att förutse denna utveckling. Förlåt, jag tror inte att någon kunde förutse eller ens ha i sin begreppsvärld att det antalet människor skulle söka sitt skydd och söka asyl i Sverige. Detta är ett exempel på hur progressiva politiker ersätter det som fungerar med fantasier som låter bra. Ett annat exempel på samma mönster är hur vänsterregeringen på rent ideologisk grund tvingade fram nedläggningar av fullt fungerande kärnreaktorer i Sverige. Har Vattenfall några planer på att stänga några reaktorer den här mandatperioden? Ja, vi ser detta som naturligtvis att de kommer att köras i sin fulla ekonomiska livslängd och vi har inga planer i den här mandatperioden att stänga reaktorer. Men Åsa Romson har en helt annan syn än Mats Ladeborn om det mesta när det gäller kärnkraft. Från Vattenfall så säger man att kärnkraften redan bär sina samhällsekonomiska kostnader. Hur ser du på det påståendet? Ja, allting handlar ju om vilka saker man räknar in. Räknar man in riskpremierna till exempel för eventuella olyckor i framtiden, då finns det ingen kärnkraft på jorden som bär sina samhällsekonomiska kostnader. Det är inte sant helt enkelt. Inte som jag räknar i alla fall. När de framtvingade kärnkraftsnedläggningarna började orsaka energibrist
förnekade man först sambandet helt. Energiforsk kom ut med en rapport igår som visar att om Ringhals 1 och 2 hade funnits kvar så hade priserna varit lägre än vad de är nu, ganska rejält. Borde regeringen ha gjort mer för att ha kvar de här reaktorerna? Det finns olika beräkningar på det. Det finns den rapport som du pekar på. Det finns också andra rapporter som inte minst Sweco har gjort tidigare som visar i motsatt riktning. När vänsterregeringen konfronterades med fakta som motsade denna lögn valde man istället att beskylla marknaden för nedläggningsbeslutet. När vi mejlar Farmanbars pressekreterare och frågar vilken rapport energiministern syftar på svarar hon att det är en rapport som Sweco har gjort för energibolaget Fortum. Vi kontaktar Fortum och ber dem plocka fram rapporten, men den finns inte. I slutänden visade det sig att energiministern inte har läst någon rapport som skulle visa att Ringhals nedläggning inte påverkade priserna. Man ska också komma ihåg att de här kärnkraftverken som har lagts ner på senare tid, ingen av dem har ju lagts ner av politiska skäl. De har lagts ner av marknadsmässiga skäl för att de har varit olönsamma. Det var marknadsskäl som gjorde att ägarna till reaktorerna stängde kärnkraften. Kärnkraften måste bära sina egna kostnader. Vattenfall stängde de här reaktorerna av lönsamhetsskäl. Utan det är ju marknaden som avgör hur stor andel kärnkraftsel vi kommer ha i framtiden. Anklagelsen om att nedläggningsbesluten skulle ha tagits på marknadsmässig grund motsades dock direkt av såväl miljöpartister som av Vattenfalls egna sakkunniga. Tycker du att det var Vattenfall eller politikerna som stängde Ringhals? Ja, beslutet var Vattenfalls, men jag kan också konstatera att hade vi inte haft effektskatten som vi hade 2015 så hade vi inte tagit det beslutet. Och i nästa valrörelse så kovände Socialdemokraterna helt och anklagade istället högerpartierna för att ha satt en felaktig bild av att partiet skulle ha varit emot kärnkraft alls. Och självklart ska vi snabba på elektrifieringen, men inte vid ny kärnkraft. Ändå lyckades de högerkonservativa partierna sätta en felaktig bild att vi socialdemokrater är emot kärnkraften. Detta är ännu ett exempel på hur progressiva politiker och socialister ersätter det som fungerar med fantasier som låter bra. På exakt samma sätt saboterar just nu Stockholms vänsterstyre det fria vårdvalet av rent ideologiska skäl. Ja, de styrande partierna i regionen vill spara pengar. S, MP och C har därför tillsammans med samarbetspartnern V som förslag att lägga ner en av 11 närakuter, Aleris närakut vid Hötorget. Samtidigt beskriver Vänsterpartiet vårdnedläggningarna som att ta tillbaka kontrollen över sjukvården från marknaden. Och det socialdemokratiska hälso- och sjukvårdsregionrådet Talla Al-Kurdi misstänkliggör privat drivna vårdinrättningar på rent ideologisk grund. Det in åtgärder för ökad patientsäkerhet, åtgärder för att se till att våra skattemedel inte går till välfärdsbrottslighet. Dessa ideologiskt motiverade nedstängningar har resulterat i extremt växande vårdköer i hela regionen. Närakuten på Hötorget tog förra året emot 35 000 patienter. Nu kommer de patienterna sannolikt vara tvungna att åka till akuten på Sankt Göran eller på Södersjukhuset. Det kommer bli väldigt fullt på akuten och långa väntetider för patienterna. Faktum är att antalet stockholmare som köar för en operation på ett enda år har gått från 3 871 personer till 5 568 personer, vilket alltså motsvarar en ökning på hela 43%. Denna hisnande försämring försvaras ideologiskt av den viceordförande vänsterpartisten i regionens primärvårdsnämnd Jonas Lindberg, som så sent som i somras lät hälsa: "Vård kan inte ges enbart efter efterfrågan, det måste ges efter behov." Denna formulering är politiskt kodspråk för att säga att medborgarna inte längre själva ska få avgöra om de är sjuka, utan att detta ytterst ska göras av politiskt kontrollerade institutioner. Thanks. Thank you! Ett annat sätt att beskriva denna förment rättvisa nya vård är politiskt styrd ransonering.
var ska de här tiderna tas fram om den här stora aktören försvinner? Jag tror inte att det går att bedriva en patientsäker vård helt enkelt när man har en vårdsituation som redan nu är så överbelastad. Jag tror det är helt fel väg att gå, att lägga ner den fysiska vården. Socialdemokraterna beskriver helt öppet denna nya maktordning i styrdokumentet för Region Stockholm. Prioriterat i arbetet har varit att säkerställa jämlik vård och identifiera och föreslå överkonsumtions- och kostnadsreducerande åtgärder. Med denna motivering stängs nu allt fler privata vårdanrättningar ner, vilket regionen välkomnar med orden. Att avtalsformen inte främjar vård efter behov leder till överkonsumtion av vård och att kostnader drar iväg. Upphandlad vård eller i politisk regi ger bättre kontroll. Detta ska vara på plats när vårdvalsavtalen löper ut om ett par år. Att regionpolitiker på detta sätt i princip utfärdat skottpengar på all vård som drivs i privat regi innebär att många vårdgivare redan nu börjat avveckla sina verksamheter istället för att fortsätta att investera i en verksamhet som man uppfattar saknar framtid. Avvecklingen saknar konsekvensanalys, vilket rubbar förtroendet och skapar osäkerhet. Det är omöjligt att rekrytera ersättare under de här omständigheterna. Vad det ideologiskt motiverade regionstyret dock inte talar om är det faktum att den privata vården genomgående har betydligt lägre kostnader per patient än vad den offentliga vården faktiskt har. Faktum är att enligt vårdföretagarnas jämförande analys av privata och offentliga vårdgivares kostnader är den privata vården i snitt 45% billigare än den offentliga, och i flera fall avsevärt billigare än så. Rent konkret sätter Stockholms vänsterstyre helt enkelt den offentliga driftsformen framför både medborgarnas behov och verklig kostnadseffektivitet, eftersom man av ideologiska skäl inte kan acceptera att Sveriges ökande sjukvårdskostnader i själva verket orsakas av den offentliga vårdens ineffektivitet. Men jag förstår att det finns en oro för att här kommer vi då, som det ser ut, byta leverantör. Och sen så kan man ju som då vårdgivare göra olika bedömningar om hur mycket ersättning man tycker att man behöver ha för att bedriva vården på det här sättet. Och patienter riskerar då inte att hamna i kläm under den här omställningen som ska ske under 1 till 2 år? Men det är just därför vi tar ju beslut så att det blir en tid där man kan göra de här övergångarna och inte ta det direkt innan det ska börja gälla. Att regionstyret av ideologiska skäl inte kan erkänna att den privata vården faktiskt är billigare än den offentliga ger dem bara ett enda sätt att spara vårdpengar. Genom att strypa medborgarnas tillgång till vården. Och om vänstern vinner nästa riksdagsval så kommer just denna sjukvårdsdestruktiva politik att rulla ut och drabba hela Sverige. Detta är ännu ett exempel på hur progressiva och socialistiska politiker ersätter det som fungerar med fantasier som låter bra. På liknande sätt har vänsterpartierna i decennier slagits för att få stänga ner Bromma flygplats, som är den infrastrukturella knutpunkten för landets tillgång till Stockholm. Omedelbart efter vänsterregeringens tillträde år 2014 började Miljöpartiet ställa nya krav på nedläggning av Bromma. Vi har kommit överens om att senast 2022 ska området där Bromma flygplats idag ligger göras om till ett utvecklingsområde för bostäder. Många orter i Sverige flyger idag direkt till Bromma och skulle påverkas om flygplatsen stängs. Men att en stängning skulle påverka Stockholmsregionen negativt, det tror inte Daniel Heldén, och därmed räknar han med att det blir en stängning. Under de efterföljande åren ökade dock resandet via Bromma drastiskt, och inte förrän under pandemin, då resandet av förklarliga skäl minskade, kunde Miljöpartiet åter driva på för nedläggningen av Sveriges inrikesflyg.
En vinnare idag är miljöministern och miljöpartisten Per Bolund. Hans parti har länge kämpat för en nedläggning av Bromma och hoppas slippa att Arlanda ska behöva byggas ut som kompensation. Miljöpartiet utnyttjade mycket skickligt en av modern tids mest paralyserande kriser. Både för att förstöra Bromma och för att även stoppa vidareutveckling av Sveriges internationella flygplats, Arlanda. Det finns ju en väldigt stor kapacitet på Arlanda som inte används heller nu. Flygandet har ju gått ner dramatiskt. Detta gröna hot lyckades, och det tvingade flera av Arlandas storägare att göra Bromma till ett olyckligt men nödvändigt bondeoffer för att man åtminstone skulle få lov att vidareutveckla Arlanda. Denna realpolitiska taktik speglades av hur Stockholms handelskammare över en natt gick från resolut försvar av Bromma som vital infrastruktur till att istället kräva Brommas nedläggning omedelbart. Strax efter denna drastiska omsvängning stod språkröret Per Bolund närmast sprickfärdig av stolthet och meddelade att man lyckats i sin ambition att knäcka ryggen på Sveriges inrikesflyg. Idag kan regeringen ge besked att vi vill avveckla Bromma flygplats. Eftersom Swedavia ansvarar för driften av Bromma flygplats innebär det att Swedavia därefter kan fatta beslut om att stänga flygplatsen. Samtidigt erkände den aningslösa Alice Bah Kuhnke helt öppet att nedläggningsbeslutet inte baserades på rationellt ekonomiskt tänkande, utan att det var en ideologisk seger för Miljöpartiet. Ja, så hände det äntligen. Bromma flygplats läggs ner. Och det är ingen liten vinst. Nej, det här är en sån stor vinst. Och även om sossarna vill få det att låta som att det här är ett beslut enbart baserat på rationellt ekonomiskt tänkande, så är det inte så. Detta är en miljöpartistisk seger. När Miljöpartiet sedan skadeglatt valde att fira denna infrastrukturella ödeläggelse med tårta var dock måttet rågat, och man fick i sista stund en riksdagsmajoritet mot sig som tillfälligt lyckades stoppa nedläggningsbeslutet. Genom en finurlig form av kartellbildning flyttades dock nyligen Brommas flygbolag BRA till Arlanda, vilket omedelbart följdes av Stockholms handelskammares upphetsade nedläggningskrav. Dagens besked innebär sannolikt i praktiken att all inrikestrafik till och från Stockholm samlas på Arlanda. Det är oerhört välkommet. Det här beskedet visar tydligt att nedläggningen av Bromma flygplats måste tidigareläggas. Man bör i sammanhanget vara öppen med att Bromma flygplats faktiskt är olönsam. Men en kraftigt försämrad inrikes tillgänglighet till Stockholm beräknas samtidigt kosta landet över 100 miljarder kronor per decennium i uteblivet sydsvenskt investeringskapital. Sverige upprätthåller dessutom redan tusentals mil av så kallad olönsam väg, eftersom alla vet att goda kommunikationer innebär en större samhällsekonomisk vinst än vad det kostar att upprätthålla infrastrukturen. Att Stockholms handelskammare nu indirekt låter gröna politiker pressa dem till att offra Sveriges viktigaste inrikesflygplats i utbyte mot satsningar på Arlanda torde tangera tjänstefel, eftersom kammarens uppgift är att verka för hela Stockholms bästa, inte för enskilda storägare i Arlandas bästa. Den som påstår att Arlanda kan ta över Brommas roll är antingen ohederlig eller okunnig, eftersom Arlanda de facto saknar både security, gatestruktur och rimliga transferlösningar för att kunna hantera Brommas 1 miljon årliga affärsresenärer på ett realistiskt sätt. För södra Sverige specifikt gör detta varje resa till och från Stockholm drygt 90 minuter längre, vilket för en veckopendlare motsvarar mer än en hel förlorad arbetsvecka per år. Som konsekvens riskerar nu många sydsvenska affärsmän att helt avveckla sina engagemang i Stockholm och istället placera sitt kapital i Köpenhamn. Ja, låt dem bara gå på. Vi klarar oss nog ändå. Resultatet riskerar att bli
katastrofalt. Ett än mer avskuret och än mer kapitalsvagt Stockholm precis i en tid när hela Sverige desperat behöver öka sin tillväxt, både för klimatets och för samhällets skull. Ambitionen att till varje pris förstöra Sveriges viktigaste inrikesflygplats är ännu ett exempel på hur progressiva politiker och socialister ersätter det som fungerar med fantasier som låter bra. Och här står vi nu, med en migrationspolitik som berövat oss lag och ordning, med en energipolitik som avvecklat vår planerbara el, med en sjukvårdspolitik som saboterar våra vårdmottagningar och med en infrastrukturpolitik som motarbetar resande. Och den gemensamma nämnaren för alla dessa försämringar är, som Sauer konstaterar, att progressiva politiker och socialister tillsammans fördärvar allt som fungerar och ersätter det med fantasier som de själva tycker låter bra. Och om jag ska vara helt ärlig så tycker jag inte ens att de låter speciellt bra. Är det ens möjligt? Jag kanske ska svara så. Det måste vara möjligt. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig som kommenterar att alltid vara artig, för jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att ni respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att politiker bör ersätta fantasier som låter bra med saker som faktiskt fungerar. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.